Damer och herrar, välkomna in till en video. När jag inte trodde det kunde bli bättre, när jag inte trodde att Disney Dreamlight Valley kunde ta mig mer, så hittade jag ett spel som är en exakt kopia av Disney Dreamlight Valley, fast ännu bättre. Disney Dreamlight Valley har varit en ära att spela på den kanalen nu ett tag. Och tummarna är på väg upp. Men frågan är, kan den här kopian av Disney Dreamlight Valley vara bättre eller sämre? Det får ni avgöra. Jag tror att jag hittar ett spel som ni kommer tycka om. Gillar ni Mickey Mouse? Gillar ni Scrooge? Gillar ni Fabro Anka? Gillar ni Merlin the Doctor Engine? Och alla de här, då kommer ni älska det här spelet. Det här är... you could say. Baserat FPS-spel. Man ska skjuta till rytmen och musiken. Jättekul verkligen. Hellsinger. Titta in det. Finns på Steam. Finns på alla. Finns på Epic också tror jag. Han är en cool polsk UPS. Vad ska jag säga då? Spelet talar för sig själv då med det. Jag behöver inte förklara någonting. Vi som vet, ni vet. Well, you want me on, then welcome back to the tournament.
Det är bra. Det är bra spel. Kul. När man har klarat en bana så får man score. Lite arkadigt så. Hur många multikills, hur många slaughters, hitstreak etc. etc. Sen när man kommer upp, så när man är färdig så kommer man till leaderboard så här, va? Och där ser vi 164 plats. Finns en del att förbättra. Och det är ett spännande spel då man är. Vad mer kan jag säga? Alltså, spelet talar för sig själva. Frågan om vi ska köra till bana.